Yes, Box. Jag står där med min kompis Borg och jag undrar som så, vad gör du? Ja, hej Björn. Vi tänkte ta en trip ut i skogen och se om vi ser lite bäver. Eller bävran, som vi brukar säga i hemtrakterna. Nu är jag på och sätter på mig byxor och skor. Och en flanellskjorta, för det är bra kamouflage. Ja, för bävrar har konstig syn. Ja. Nu gäller det. Vad gäller? Snart har vi bäverjäveln. Akta så inte på cancer. Håll köften. Då på dig ryggsäcken så går vi. Du Borg? Ja Björn. Jag har hört mycket om superbävern här uppe i skogen. Har du hört några rykten om den? Du, jag tror jag såg den en gång faktiskt. Ja, det var så riktigt. Jag var 12 år gammal och gick ner för... Ja, dramatisk upplevelse. Han har ju fått men för livet, alltså det har ju verkligen varit jobbigt för honom. Men vi ska se om vi kan hitta någon bäverjävel uppe i skogen här, för att det kan ju vara ganska kul för er att se. Vi har hört om en hydda som ska finnas här uppe och jag tänkte att vi skulle kolla på den, för att den verkar fräsig. Och här står vi nu vid första bäverhyddan. Den är ganska dåligt byggd. Jag tycker den här bävern verkar vara dålig. Här ligger det en kvist. Den första regeln inom bäverbygge är att aldrig någonsin lägga kvistar öppet. För det tyder på en slarvig tillvaro. Men nu går vi vidare, för jag vill ha en bättre bäver. Kolla Björn. Jag ser inget, det är en sten i vägen. Jaha, där. Ja, det är jättestor bäver. Ser du den plaskar runt i vattnet? Bäverns valpar heter bäverungar. Springer du och kolla efter du? Björn, vad gör du där uppe? Och här står jag alltså och fiskar bäverfisk. Den är känd i stora vatten och jag är fin. Och nu fick jag napp! Ja, hjälp mig Borg! Hjälp mig! Och titta här vad vi fick upp. Den här ska alltså fånga en fin bäver med. Ja, nu är vi alltså här ute i den friska naturen. Och se på vinden som reser sig genom skogarnas bäckar. Nu ska vi hitta bävern. Jag säger dig. Nu gäller det. Vad ska du göra nu? Ja, nu ska vi tända en brasa för att få lite varm luft i lungorna. Nu ska vi tutta fjutt. Ja, nu har vi alltså på en koja för att söka skydd inför natten. Nu gäller det. Men kom igen, upp till ditt fett då. Men du är Borg. Ja, Björn. Hur går det med frugan och barnen nu för tiden? Ja, barnen, de växer och frodas. Frugan också då. Ja, vad gott ens har en fru. Jag bor ju fan kvar hos mormin, ja. Du tänker ju bara på dig själv. Ja, ibland förstår jag inte varför jag hänger med honom. Han är ju fan så korkad. Aj, för fan, mitt knä. Här står du och gungar pung. Gungar och gungar vet jag inte, men... Ja, men nu är i alla fall kojan klar. Det är ju tur det. Jag fattar ingenting. Vad är det på bordet där? Det är superbävern! Spring på livet! Herregud! Det där var det största monstret. Herregud, jag blir helt rädd. Ja, nu har vi alltså sett superbävern och vi tog skydd och gömde oss länge bakom en tall. Och nu lever vi, men inte länge till. Herregud! Den är enorm!
Den är så stor, jag... Var kom Björn? Superbävern är här! Superbävern! Nej, landa kameran! Landa kameran! Han är precis bakom mig! Han är precis här! Spring! Ut med dig! Spring! Spring då! Björn! Björn! Kom nu! Den biter mig i benet! Den biter mig i benet! Jävlar! Vänta! Låt! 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 Spring! Spring!